Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. En dag i mitt liv som lärare. Förra torsdagen vaknade jag klockan 6:15. Solen hade redan börjat gå upp och fåglarna kvittrade. Jag stängde av väckarklockan, satte mig upp i sängen och gjorde några stretchövningar för att väcka kroppen. Sedan gick jag till badrummet för att tvätta ansiktet och borsta håret. Klockan 6:30 gick jag till köket och gjorde en kopp te med citron. Jag dricker inte mycket kaffe, så te är min morgondryck. Till frukost åt jag rostat bröd med honung och ett kokt ägg. Medan jag åt gick jag igenom dagens lektionsplan. Vid 7:10 tog jag en dusch, klädde på mig en blå klänning och svarta skor och satte på mig mitt ID-kort från skolan. Jag packade väskan med läroböcker, tuschpennor och en liten ask med klistermärken till eleverna. Klockan 7:30 satte jag mig i min lilla silverfärgade bil och körde till skolan. Det tar ungefär 20 minuter, så jag var vid skolans grindar klockan 7:50. Jag hälsade på vakten och gick till lärarrummet för att lägga ifrån mig mina saker. Min första lektion började klockan 8:15. Jag undervisar engelska för fjärdeklassare och de är fulla av energi. Vi började med ett roligt spel med bildkort och övade sedan på att skriva meningar på tavlan. Eleverna tyckte om att arbeta i par för att spela upp en kort dialog. Klockan 10:15 hade vi en kort rast. Jag gick till lärarrummet, drack en flaska vatten och åt en banan. Jag kollade också några mejl från föräldrar och planerade en konstaktivitet till eftermiddagen. Nästa lektion var matematik. Vi lärde oss om former och siffror och barnen använde färgat papper och saxar för att göra trianglar, cirklar och kvadrater. En elev råkade spilla lim på bänken, men vi städade tillsammans och skrattade åt det. Klockan 12:30 var det dags för lunch. Jag satt med 2 andra lärare, Maja och Fatima, i matsalen. Jag åt en kycklingvrap, morotstavar och en chokladkaka. Vi pratade om helgens planer och delade med oss av undervisningstips. Efter lunchen hade jag en lugn lässtund med eleverna. Alla valde en bok och läste tyst i 20 minuter. Sedan pratade vi om berättelserna och ritade våra favoritdelar på papper. Klockan 15:10 slutade skoldagen. Jag sa hej då till eleverna, organiserade mitt skrivbord och skrev anteckningar inför morgondagens lektioner. Jag lämnade skolan klockan 15:45 och körde till mataffären för att köpa grönsaker och pasta till middagen. Vid 16:30 var jag hemma igen. Jag bytte om till bekväma kläder och satte mig i soffan med en kopp borte. Jag tittade på en kort dokumentär om vilda djur och svarade på några meddelanden från min syster. Klockan 18:20 började jag laga middag, spaghetti med tomatsås och gröna bönor.
Medan maten lagades spelade jag lugn jazzmusik i bakgrunden. Efter maten diskade jag och sopade köksgolvet. På kvällen satt jag vid skrivbordet för att rätta läxor och förbereda arbetsblad till nästa dag. Klockan 21:30 tog jag en varm dusch, tog på mig pyjamas och läste några sidor ur en roman. Vid 22:15 låg jag i sängen, trött men nöjd. Jag släckte lampan och somnade, redo för en ny dag som lärare. Viktiga meningar. Jag vaknade klockan 6:15. Jag stängde av väckarklockan. Jag gick till badrummet för att tvätta ansiktet. Jag gjorde en kopp te med citron. Jag tog en dusch. Jag körde till skolan. Jag undervisar engelska för fjärdeklassare. Vi började med ett roligt spel. Jag gick till lärarrummet. Jag kollade några mejl från föräldrar. Vi lärde oss om former och siffror. Vi ritade våra favoritdelar. Jag handlade grönsaker och pasta. Jag tittade på en dokumentär om vilda djur. Jag rättade läxor. Jag somnade, redo för en ny dag. Viktiga ord. Väckarklocka. Stretchövningar. Ansikte. Borsta håret. Citron. Rostat bröd. Kokt ägg. Lärobok. Tuschpenna. Klistermärken. Grind. Lärarrum. Bildkort. Tavla. Mail. Former. Siffror. Sax. Lim. Matsal. Morotstavar. Dokumentär. Vilda djur. Arbetsblad. Pyjamas. Frågor om texten. När vaknade läraren? Klockan 5:45. Klockan 6:15. Klockan 7:10. Vad drack läraren till frukost? Kaffe. Mjölk. Te med citron. Vad åt hon till frukost? Ägg och smörgås. Yoghurt och frukt. Gröt och jordnötssmör. Hur tog hon sig till skolan? Med buss. Med cykel. Med bil. Vilket ämne undervisade hon först?
matematik, engelska, historia. Vad gjorde eleverna med färgat papper? De skrev berättelser. De klippte former. De målade tavlor. Vad åt läraren till lunch? En kycklingvrap. En pastasallad. En hamburgare. Vem satt hon med under lunchen? 2 elever. 2 andra lärare. Rektorn och en förälder. Vad gjorde hon på kvällen? Hon gick på bio. Hon rättade läxor. Hon tränade på gym. När gick hon och la sig? 22:15. 21:00. 23:30.